Varmt välkomna till det här webbinariet som handlar om att förebygga riskerna med att lyfta, bära och hantera föremål i arbetet. Det är ett jätteviktigt tema. Vi vet nämligen att belastningsbesvär ligger bakom de absolut vanligaste arbetsskadorna i både Sverige och i övriga EU-länder. Webbinariet är en del i EU-kampanjen Friska arbetsplatser belastar rätt. Och innehållet i utbildningen bygger på erfarenheter, insikter från de arbetsmiljöinspektioner som Arbetsmiljöverket genomförde i höstas. Då genomförde vi ungefär 1400 inspektioner. Och de inspektionerna visade att nära hälften av arbetsplatserna hade brister i sitt arbetsmiljöarbete. Arbetsplatserna hade ingen koll på vad riskerna för belastningsbesvär fanns. Och då är det också svårt att göra riskbedömningar, korrekta riskbedömningar och vidta rätt sorts åtgärder för att förebygga dem. Och jag hoppas ju att vi här idag ska råda bot på en del av de kunskapsluckorna. Den här utbildningen arrangeras i ett samverkan mellan Myndigheten för arbetsmiljökunskap, Arbetsmiljöverket och parterna på arbetsmarknaden. Det är Svensk Näringsliv, LO, Sveriges kommuner och landsting, regioner heter de numera. TCO, Saco och Sunt arbetsliv och Prevent. Och de bildar ju tillsammans ett nätverk som har genomfört EU-kampanjen. Vi ska strax få höra mer om det här nätverket. Jag heter Sonja Aho och ska vägleda er genom det här programmet. Och jag hoppas ju att var och en av er som deltar här idag ska få mer nyttig och matnyttig kunskap efter det här seminariet. Ni kommer bland annat att få ta del av intressant forskning, tips och verktyg för att effektivt och systematiskt kunna förebygga belastningsbesvär. Webbinariet kommer att finnas att se i efterhand på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps YouTube-kanal. Ni som deltar kommer också få alla presentationer. Och de kommer skickas till er. Nu vill jag veta lite mer om vilka ni är. Ja, det är så roligt att vi har över 600 personer med oss här som deltar. Och då är ju fördelen med de här digitala mötena att man kan ju vara hur många som helst. Så att nu den första frågan jag vill att ni svarar på, det är ju i vilken roll ni arbetar med arbetsmiljöfrågor. Ni har om ni scrollar ner lite så finns det en ruta med lite olika svarsalternativ. Och där fyller ni i, så kommer vi strax att komma tillbaka till resultatet av det svaret. Nu ska jag välkomna Carola Löfstrand som arbetar med arbetsmiljöfrågor på LO och hennes motsvarighet Åsa Dahlfors inom arbetsgivarsidan och på industriarbetsgivarna. Yeah. Men idag representerar du Svenskt Näringsliv. Hur kommer det sig att parterna är med i det här arbetet? Ja, vi som parter vi samverkar ju med varandra när det gäller arbetsmiljöfrågor och har ju en lång tradition att göra det. Och just i det här sammanhanget så ingår ju vi i den gruppering som heter Focal Point, där Myndigheten för arbetsmiljökunskap och Arbetsmiljöverket och vi som arbetsmarknadsparter
ingår och tillsammans då tar fram en sån här utbildningsdag till exempel då, inom ramen för en kampanj som Arbetsmiljöbyrån i Bilbao håller, som handlar just om belastningsergonomi och att belasta rätt för att förebygga arbetsskador. Så det här är ju en del i det initiativet och den här kampanjen då som drivs ifrån Arbetsmiljöbyrån. Spännande. Mm. Hur kommer det sig att Svensk Näringsliv är med? Ja, vi är en motpart då till LO och arbetstagarsidan. Och det, just i arbetsmiljöfrågor så samverkar vi ju både lokalt på arbetsplatsen och verksamheterna, men också centralt då från Svensk Näringsliv och LO, PTKs håll. Mm. Mm. Och detsamma då för Sveriges SKR, Sveriges kommuner och landsting. Mm. Mm. Okej. Okay. Tack Åsa och Carola för den introduktionen i hur nätverket samverkar för friskare arbetsplatser. Vi har en redaktion med oss bestående av två eminenta redaktörer. Och Ann Appelberg från Prevent och Pernilla Bjärne från Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Ni kommer ta hand om frågor som kommer in. Berätta, har vi något resultat? Vilka har vi med oss här idag? Ja, precis Pernilla. Vilken yrkesroll har våra tittare? Ja, kul att vara här och tack Sonja. Det är lite blandat. Vi ser inga, alltså det är arbetsgivare, anställda, skyddsombud och företagshälsovård. Så att det är väl ungefär en mix som vi trodde. Mm. Spännande. Men ni kommer kunna ställa frågor under hela programmet, men vi har ett par frågestunder där vi har planerat att ta frågorna i ett sammanhang samlat. Så att vi kommer komma tillbaka till er. Och den här utbildningen är ju riktad till speciellt för skyddsombud och småföretagare som ännu inte har kommit igång med sitt systematiska arbetsmiljöarbete för att förebygga belastningsbesvär. Så därför finns det inga för enkla frågor, så att det är bara att ställa sina frågor. Tack Pernilla och Ann så länge. Då, belastningsbesvär är ju fortfarande ett av de vanligaste arbetsrelaterade hälsoproblemen vi har i både Sverige och övriga EU-länder. Och det här är liksom ganska luriga arbetsskador som visar sig långt efteråt att de har uppstått. Och vi börjar få ont kanske i rygg och axlar och nacke. Och de här besvären faktiskt går att förebygga. Och nu ska vi höra lite med Minke Versell och Sari Garampfoli från Arbetsmiljöverket som kan berätta för oss hur man kan jobba på ett systematiskt sätt. Minke Versell jobbar som senioranalytiker på Arbetsmiljöverkets enhet för internationella frågor. Och hon är ergonom och har jobbat i många år som sakkunnig i ergonomi. Och även Sari är ergonom i botten men jobbat som arbetsmiljöinspektör på Arbetsmiljöverket i många år. Så, varsågoda. Ja, hur gör man det här systematiskt? Tack Sonja. Vi ska försöka ta oss an hur ergonomi, människateknik, organisation och samspelar och hur hänger de ihop för att uppnå hållbar belastning. Vi ska gå kort igenom vad belastningsbesvär är, hur stort förekomsten i Europa är och vanliga riskkällor för belastningsbesvär. Och det systematiska arbetsmiljöarbetet som grund för det förebyggande arbetet. Riskbedömning och principer för åtgärder. Vad är då belastningsbesvär eller belastningsskada? Det är ju besvär i muskler eller skelett. Och det har ett samband med arbetet eller orsakat eller förvärrat av arbetet. Det är det vi pratar om idag. Exempel på belastningsbesvär kan vara ledbesvär, rygg- eller nackbesvär. Eller skador i muskler och mjukdelar runt om.
Ja, hur stort är problemet? Här ser vi tre bilder på olika belastningar i arbetslivet. Den europeiska arbetsmiljöbyrån tog fram fakta och statistik inför kampanjen. Och ur den sammanställningen kan man läsa att ungefär 3 av 5 arbetstagare inom EU har arbetsrelaterade belastningsbesvär. Från Sverige rapporterar ungefär 65% att de har haft eller har besvär under det senaste året. Ungefär 1 av 5 får mer långvariga besvär. Var i kroppen har de besvär? Kan du berätta lite mer om det, Minke? Ja, lite statistik. Som ni ser på bilden här så är det vanligaste orsaken till att man anmäler belastningsbesvär att man har ont i ryggen. På andra plats är det besvär i skulder och arm och på tredje plats är det i fötter och ben. Sen finns det förstås de som har besvär på flera ställen i kroppen. Den här statistiken bygger på en undersökning som EU-OSHA har gjort, Arbetsmiljöbyrån i Bilbao. Men när vi tittar på den svenska statistiken så ser vi att den statistiken är ganska ojämställd. Kvinnor anmäler fler belastnings- eller överhuvudtaget arbetsrelaterade sjukdomar medan männen rapporterar fler allvarliga olyckor. Så det är viktigt att ta reda på vad siffrorna står för och att göra förebyggande insatser där besvären finns mest. Besvären som är vanligast, som Sonja berättade om, är ju belastningsbesvär. Men det är också besvär på grund av organisatoriska och sociala faktorer i arbetslivet. Och de här två områdena, de tangerar ju ofta varandra. Det är vanligt att när man har bristfälliga förutsättningar i arbetet att man både kan känna sig pressad men att man också får fysiska besvär. Det är också intressant att veta att det är faktiskt fler kvinnor än män som rapporterar in belastningsbesvär. Ja, vad är vanliga riskkällor för belastningsbesvär? Statens beredning för medicinsk och social utvärdering har ju haft de senaste åren ansvaret från regeringen att ta fram sammanställningar och granska den forskningen som finns. Och sambandet finns det mellan att lyfta tungt eller arbeta med framåtböjd rygg till exempel och ryggbesvär. Så det är vanliga riskkällor när man hanterar manuellt tunga föremål, arbetar i obekväma arbetsställningar, arbetar med repetitiva arbetsrörelser, statiska arbetsställningar, vibrationer. Till exempel helkroppsvibrationer och ryggbesvär är det säkerställt att där finns det ett samband. Det är också brist på återhämtning eller lite variation i belastning som kan vara orsaker till att man får belastningsbesvär. Ja, om vi tittar lite snabbt på sambandet mellan fysisk belastning och skaderisk. Bilden illustreras att det är vid för låg eller för hög belastning vi får besvär. Kroppen behöver ju belastning, men det är där skaderisken finns. Och hur kan det se ut då när det är för mycket belastning till exempel? Här är det olika typer av belastningar på bilden. Ni ser att plötsligt hög belastning med tungt lyft till exempel. Eller om det är en måttlig belastning som upprepas alldeles för ofta och under lång tid kan också innebära skada. Även långvarig låg belastning, till exempel statiskt muskelarbete, kan innebära risk för överbelastning. Och där kan det ju räcka bara med kroppsdelens egen tyngd. När vi tittar på hur man ska tänka på att förebygga så är det viktigt med en helhetssyn. Och helhetssynen kan man få hjälp att få till genom att tänka MTO. MTO är då människa, teknik och organisation. Vi vet ju att alla människor är
olika och det måste man som arbetsgivare förhålla sig till. Vi har olika ålder, olika kön, olika styrka, olika syn, olika hörsel. Det finns väldigt mycket som skiljer oss åt. Sen har vi teknik och tekniken ska ju vara ett stöd. Tekniken ska också vara tillgänglig. Vi ska alla ha möjlighet att nyttja tekniken på ett bra sätt och den ska avlasta människan. Och teknik som är nödvändig för vissa är oftast bra för alla. Organisationen ska ge förutsättningar, stödja människan och verksamheten och det arbetet som utförs. Organisationen skapar förutsättningar för ett hållbart arbetsliv och eftersom vi ska ha ett arbetsliv som är hållbart för alla, som inte gör oss sjuka eller sliter ut oss, behöver åtgärder vara generella och bra för alla arbetstagare. Att förebygga belastningsbesvär är en del av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Det systematiska arbetsmiljöarbetet som vi brukar prata om som ett nav för att förebygga olyckor och besvär överhuvudtaget. Genom att ta fram en policy så tydliggör arbetsgivaren vad man vill uppnå med sitt arbetsmiljöarbete. Sen finns det centrala delen där att undersöka arbetsmiljön. Där kommer det in då man undersöker om det finns risk för belastningsbesvär. Utreda ohälsa. Vilka besvär finns inom vår verksamhet? Och vilka olyckor har inträffat? Vad kan det ligga bakom dem? Sen kommer vi till riskbedömning. Och precis som andra riskbedömningar så ska också bedömning av risk för belastningsbesvär in där. Och det är dit vi har fokuset idag. Delarna om åtgärder, risker, skriva handlingsplan för de åtgärder vi inte kan utföra omedelbart och kontrollera åtgärder hör också till de centrala delarna. Sen finns det här blåa balken som lyfter fram hur viktigt det är att samarbeta, att medarbetare, facklig organisation och skyddsombud får vara involverade i det här arbetet. Att det måste finnas kunskaper och rutiner och en tydlighet i att fördela arbetsuppgifter. Så vi går till nästa bild och då tittar vi lite närmare på föreskriften om belastningsergonomi. Där finns det ju beskrivet vad som man behöver titta på särskilt när det gäller bedömning av risk för belastningsbesvär. Och det specifika där är hur länge, hur ofta, hur mycket en arbetstagare utsätts för belastning. Övriga delar om åtgärder och uppföljning, där kan man följa föreskriften om systematiskt arbetsmiljöarbete. I föreskriften finns också en del bedömningsmodeller, men de modellerna är ju ganska platta. Där anger man hur mycket man lyfter eller bär, men det anger man inte hur ofta man gör det eller hur länge den här belastningen pågår. Så därför så behöver man komplettera med andra metoder. Och det är därför vi är nyfikna på att lära känna mer om bedömningsmetoder som har tagits fram med hjälp av forskning. Så vi vet att det här är metoder som är utvärderade, som är tillförlitliga och upprepningsbara med bra resultat. Vi går vidare. Ja. Och nu när vi har synliggjort riskkällorna så behöver ju det här resultatet tas om hand och dokumenteras. Och det här många tycker är så svårt. Även åtgärder som man inte vidtar med detsamma behöver dokumenteras i en handlingsplan. Hur kan man göra det då? Här har vi tagit ur Arbetsmiljöverkets handbok en mall. Det finns att hämta på Arbetsmiljöverkets webb. Och här kan man med fördel dokumentera både resultatet av riskbedömningen och handlingsplan i ett och ett samma dokument. Man anger vad är riskkällan och hur allvarlig risken är. Är den allvarlig eller en annan risk? I ergonomisammanhang eller när man har de här modellerna på belastningsergonomiföreskriften så använder man med fördel trafikljusmodellen om risknivån är grön, gul eller röd. Och i handlingsplanen ska man ju ange åtgärder. Vem som är ansvarig, när ska det vara klart och när ska uppföljningen genomföras. Och till sin hjälp kan man använda någonting som vi kallar för åtgärdstrappan.
när man planerar åtgärder. Det första man ska tänka att kan vi ta bort riskkällan helt och hållet? Om det inte går så kan man ju tänka hur kan vi minimera eller hantera risken? Och där är generella lösningar det bästa. Använda säkra metoder eller ta hjälp av teknisk utrustning. Uppmuntra till säkra beteenden och säkerställa att medarbetarna eller arbetstagarna har goda kunskaper om riskerna. Möjligheten till praktisk träning och i sista hand anpassa arbetet till en enskild arbetstagare om det finns ett behov av det. Stort tack Minke och Sari. Kom och sätt er här. Man förstår ju att det krävs vissa rutiner och systematik i att förebygga arbetsmiljöarbetet. Ja, vi som sagt kommer tillbaka för att höra vilka metoder man kan använda för att bedöma riskerna. Men innan dess så ska vi prata lite om system för tillbudshantering. En arbetsgivare är skyldig att anmäla och utreda tillbud eller risker för ett tillbud på sin arbetsplats. Och det ska man anmäla till Arbetsmiljöverket, för de här anmälningarna är ett viktigt underlag i myndighetens tillsynsarbete. Dels hur man utformar regler, men också vilka inspektionsinsatser man ska vidta. Men det här underlaget, tillbudsunderlaget, är ju också ett viktigt redskap i arbetsgivarens egna lokala förebyggande arbetet. Så därför är det väldigt intressant att höra hur ett sånt här system kan fungera. Och då tror jag vi har med oss Mikael Jakobsson. Hej, hej. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Trevligt. Du jobbar som kundansvarig på AFA Försäkring med ett system som är IA-system. Som är just ett incidentrapporteringssystem. Mm. Hur viktigt skulle du säga att de här tillbudsrapporterna är i det förebyggande arbetsmiljöarbetet? Nej, men det är väl jätteviktigt. Och vi då på AFA Försäkring, vi har också ett uppdrag att förebygga ohälsa, så absolut. Och det finns ju som sagt en hel del olika verktyg, så att jag ska visa ett av dem man kan använda. Fortsätta, varsågod. Mm, tack. Ja, som sagt, Mikael Jakobsson här. Lite kort om AFA Försäkring. Vilka är vi? Som sagt, jag jobbar på IA-systemet och vi är en del då av AFA Försäkring. Men vårt huvuduppdrag kan man säga, det är att vi administrerar de här kollektivavtalade försäkringarna. Jag brukar säga det att alla vi som är med här idag har ju arbetsskadeförsäkringen TFA. Då ska man använda det till AFA Försäkring. Och vi har ungefär 600-700 medarbetare. De flesta jobbar med skadereglering. Så det är lite kort om oss. Om själva IA-systemet. Som sagt, det är ju ett verktyg då som man kan använda. Det finns på webben då. Och förhoppningsvis så kan man då samla det här systematiska arbetsmiljöarbetet som vi pratar om här idag i ett verktyg helt enkelt. Och det är väldigt många som använder det, både små företag och stora företag i alla olika branscher. Jag tror idag är vi, som det står där, över 1 miljon anställda arbetar på företag som använder IA idag. Då. Så att det är både de stora företagen och de små företagen, också sagt i olika branscher som man använder systemet främst. Och man rapporterar och följer upp händelser. Jag ska titta vidare på det här, ska vi se. För själva IA-systemet, det består av lite olika delar. En av delarna är ju det här händelsehantering. Till exempel när man rapporterar ett olycksfall eller ett tillbud. Det är en stor del av IA-systemet. Man kan också jobba med riskhantering. Till exempel en skyddsrond. Och sen då, jag brukar säga att allt man rapporterar in i det här systemet kan man sen ta ut rapport
rapporter, analysera, beroende lite grann på vilka mål man har med sitt arbetsmiljöarbete, det förebyggande arbete man vill göra. Men allt man för in här kan man på ett annat sätt ta ut och jobba med helt enkelt för att få en bättre arbetsmiljö förhoppningsvis och minska olyckor. Vad är det då man kan rapportera i det här systemet? Här är ett gäng som vi då kallar olika typer av händelser. Och de första här var det som man kan säga IA startade med. Att man började då med vissa händelsetyper involverade med människor då. Så ni har där uppe då ett olycksfall, klassiskt olycksfall. Någon blir med en personskada kan man rapportera in. Man kan rapportera in ett tillbud. Då blir det inte någon personskada. Det blir ett aj och oj där. Riskobservationer kan man också rapportera in. Här ser ni att kaven är på väg ner och det kan vara en riskobservation helt enkelt. Färdolycksfall till och från jobbet. Arbetssjukdom, det kan vara både lite psykosocialt eller förslitningsskador. Så det här är exempel på då händelser som man rapporterar. Och det som är bra med IA också är att om man till exempel tar ett olycksfall här, om man rapporterar in det, det är med en sjukskrivning, då kan man direkt i systemet också rapportera in till Försäkringskassan digitalt. Man kan rapportera in till oss på försäkring, TFA-anmälan. Så finns det även en länk då till Arbetsmiljöverket som man kan skicka vidare till. Så man kan samla allting i det här systemet. Det finns lite fler händelsetyper också som man kan rapportera in. Vi har ett som heter egendom och säkerhet. Här har man klottrat lite på företaget. Det kan även vara kanske inbrott, vad vet jag. Man kan använda det till olika miljöhändelser. Kvalitet, det kanske är produktionsbortfall. Man kan ha det till och rapportera in olika förbättringsförslag. En säkerhetsobservation där, BBS, beteendebaserad säkerhet. Man kan iaktta varandra i olika arbetssituationer. Och som ett exempel där så kanske man ska böja på knäna när man lyfter tunga säckar. Det kan vara bra när vi pratar om lyft bland annat. Och sen har ni där nere till vänster kränkningar och diskriminering. Det är den senaste händelsetypen. Det ingår i det här OSA-paketet. Så man kan då rapportera in om man varit iakttaget eller själv varit med om till exempel sexuella trakasserier eller bombning. Då kan man rapportera in det i systemet. Så har vi även lite övriga avvikelser. Och jag ska säga det med om det är kommuner till exempel som använder systemet, då kommer man även ha en hälsotyp som till exempel elev och med mera. Och inom vården kan man också ha patient och sånt, olika hälsotyper. Men de här kan man rapportera in och ni väljer själva då om ni vill använda systemet vilka ni vill börja använda helt enkelt. Och själva processen för den här hanteringen, det går till så här, ja, någonting ska hända till att börja med. Här är det olycksfallet, kaven i huvudet. Då rapporterar man in det här och då kan man använda ladda ner vår app, en IA-app. Väldigt enkelt och då snabbt beskriva vad som har hänt och kanske ta en bild och skicka in. Man kan lägga en länk på ert intranät till ett enkelt formulär för alla medarbetare att rapportera in. Eller så kan man då som en användare av systemet, en chef eller skyddsombud också då, logga in och rapportera tillsammans med den som till exempel råkar ut för ett olycksfall. Och när man har gjort det, då plingar det till i mailboxen hos den som är ansvarig, kanske en chef som ska ta hand om det ärendet, kolla, bekräfta, komplettera för någonting som saknas. Och sen skickar man vidare det här i systemet. Man kanske gör en riskvärdering, man kan använda en riskmatris, man utreder, man noterar alltså hela tiden i systemet de här olika stegen, de olika moduler man kopplar på. Sen kanske man hittar åtgärder, då åtgärder man dem, noterar i systemet. Och till slut kanske man gör en riskvärdering när man är klar med det här och följer upp så att allt är okej. Och här då kan då både chefer och skyddsombud och andra personer få roller i systemet. Så det är väldigt transparent och så utreder man helt enkelt. Så det är processen för när man rapporterar in olika händelser. Sen nämnde jag också riskhantering. Här är några exempel. Man kan alltså gå en arbetsmiljörond eller en skyddsrond.
eller kanske en riskanalys. Hur funkar det då? Ja, då kan man skapa en mall eller en checklista i det här systemet. Och sen finns det också väldigt bra checklister. Prevent till exempel har jättemånga bra checklister redan i systemet. Man kan låna av andra företag också som har skapat checklister. Kan man ta en kopia eller så kan man skapa en egen checklista själv i systemet. Och så planerar man in när det här ska genomföras. Och så går man kanske den här skyddsronden. Man kanske tar en surfplatta eller skriver ut en pdf. Man kan även kanske ta en mobilen är väldigt enkel med. Man har lite ja och nej frågor och så gör man en liten, genomför man själva aktiviteten. Och sen samma sak där. Hittar man brister så åtgärdar man dem och så noterar man hela tiden i systemet efterhand. Så det är det som det går ut på. Man rapporterar in olika händelsetyper och man jobbar med riskhantering. Och sen så i systemet så har ni åtgärdsplaner, statistik och analys etc. etc. Jag har en sista bilden här. Så jättemycket Mikael. Ja, om ni vill veta mer det så ser ni. Om ni vill ha testkonto så hör över till vår support i så fall. Det är bara där så kan ni få testa systemet. Tack. Så. Tack Mikael. Häng kvar. Vi ska komma tillbaka till dig. Men det var ju jättespännande det här. Det är som en digital fabrik. Man matar in massa uppgifter och så kommer det ut checklistor och åtgärder. Jag menar, hur enkelt som helst. Ja, det är jättelätt. Ja. Man får tänka på att det är ett verktyg, men det är fortfarande människor som ska göra saker, men det är ett bra stöd. Ja, absolut. Nu ska vi öppna upp för lite frågor. Och vi har ju Minke. Är det frågestunden nu? Ja. Pernilla och Ann, har ni fått in några frågor? Jajamän, ja. Det har vi. Men det fanns ju också en möjlighet, vad heter det, att ställa frågor innan webbinariet, redan när man registrerade sig. Så därför så tänkte jag börja med att skjuta iväg en fråga till dig, Minke, här. Att finns det överhuvudtaget några standarder för att bära och hantera föremål? Ja, säger jag då. Och det finns en standard där, nu ska jag se, jag måste hitta en liten fusklapp här, för standarder de består av flera siffror, och för att jag ska kunna uttala dem rätt så är det bäst att titta på min lilla fusklapp här. För det finns standarder, egentligen tre stycken, som handlar om manuell hantering, om skjut- och dragkrafter och hantera låga krafter med hög frekvens. Det vill säga repetitivt arbete. Och de standarderna finns då som heter ISO 11228 respektive 1, 2 och 3. Så de standarderna kan man verkligen använda sig av om man känner att man behöver komplettera sina övriga standarder i arbetet. Det kan absolut vara ett bra komplement. Tack Minke. Jag tänkte också en fråga som kom in innan var också till Mikael. Hur vet man när det är ett tillbud eller en arbetsskada? Det är mer lite definitionen där egentligen. Ja, brukar vi säga till, det kan vara lite svårt att skilja på ett olycksfall, brukar vi säga är väl att det är om man får en personskada, och ett tillbud behöver inte vara en personskada, så att sen om det beror på arbetsskada tillbud, det är väl egentligen inte så stor skillnad på det i sig, om jag förstod frågan rätt. Finns det någon definition, Mikael, på hur lätt, vad som är tydliga definitioner som är lätt att använda när det handlar om tillbud? Jag kanske inte, definitionen tillbud, det är väl egentligen om det är någonting, man får skilja på tillbud och det här, i systemet hade vi även riskobservationer, men jag brukar ju säga tillbud. Om det händer någonting, men du blir inte personligt skadad, utan du kanske halkar eller någonting utan att du själv får en personskada. Det är väl ett klassiskt tillbud. Mm. För det jag vet att man brukar blanda ihop det här mycket med vad är incident, vad är tillbud, vad är en skada, vad är risk för skada. Så att det
Nej, men jag förstår. Och utifrån det vi har egentligen de här olika händelsetyperna, så kan man ju egentligen lägga in lite. Det är ju samma med det här med arbetssjukdom. Ja, det kan ju vara lite psykosocialt och det kan ju även vara förslitningsskador. Men det är svårt att säga någon direkt definition. Men händer det någonting så ska man rapportera in det som ett olycksfall eller ett tillbud. Det är väl det som är det enklaste. Jag vet inte hur tydligt det blir. Okej. Har vi några fler frågor? Absolut. Jag har fler frågor här till Mikael. Vad kostar IA-systemet och vad händer med uppgifterna som man rapporterar in i IA och vilka ser de uppgifterna? Det kostar ingenting. Det ingår i man kan säga i premien om man har då tecknat försäkringen hos Fora, eller om man har, säger man för enkelt, har man kollektivavtal så ingår det i premien kan man säga. Eller man har tecknat försäkringen. Det är myndigheten har en liten annan lösning bara, men för övriga så är det, ingår i premien. Då ska jag se, vad var nästa fråga? Jo, men vad händer med uppgifterna som man rapporterar in i IA och vilka ser de uppgifterna? De uppgifterna är bara för vi på AFA ser inte och använder inte uppgifterna. Det är företaget själva då som äger de här. Sen kan man också, det som är lite bra med systemet, att man kan dela händelseinformation om olyckor i branschen. Alltså inte om vilket företag eller vilken person det är, men man kan dela lite information med den för att lära av varandra. Men det företaget själv har hand om uppgifterna och det är behörigheter som man ger till de som ska använda systemet. Ja, ska vi låta Mikael få vila lite så tänkte jag adressera en fråga till Minke och Sarri som handlar lite mer om belastning. Hur ska vi få arbetsgivare att ta hänsyn till ålder och kön? Och hur ska man få arbetsgivare att undersöka mer och investera i bra arbetsmiljö utan att man verkar lat för att man vill ha en bra miljö att arbeta i? Det var en lång fråga, du. Men jag börjar med den första delen. Om jag ska börja så kan du komplettera. Jag tänker ålder och kön. Det är ju som vi nämnde förut, när man jobbar systematiskt för att förebygga belastningsbesvär så tänker man att arbetslivet ska inkluderas alla. Och det innebär att vi måste inte utgå ifrån den vältränade 25-åringen som normal, utan vi måste tänka på att arbetslivet är differentierat. Det är många unga som inte har mycket erfarenhet, äldre som har mycket erfarenhet men som kanske har någon annan begränsning. Så det är viktigt att utgå ifrån det när man jobbar systematiskt och förebygger och skapar ett hållbart arbetsliv för alla. Så lägg inte ribban för högt, det är egentligen det korta svaret. Sen får du ju ställa del två i den frågan en gång till, tror jag. Ja, det var väl det här, vad jag upplevde att den som frågar är att hur man ska få arbetsgivaren att helt enkelt förebygga skador genom att investera i en arbetsmiljö. Men att när man påtalar de här problemen som kanske finns i arbetsmiljön så kanske arbetsgivaren tycker att man är lat och antar kverulant. Ja, det är mer ett påstående. Men jag tänker om vi tänker konstruktivt så jobbar vi förebyggande genom att synliggöra vad det behövs och också för att kunna få hjälp till sina prioriteringar när man utvecklar sin verksamhet. För det är ju också så liksom att en bra arbetsmiljö, det är en väldigt bra investering. Ja, absolut, om jag ska flika in där. Och det är väl viktigt också som medarbetare att lyfta upp de här frågorna. Berätta om sin upplevelse. Hur upplever man arbetsmiljön om man ser några hinder? För att jag tror inte att någon arbetsgivare tjänar på att man låter liksom hinder stå i vägen för ett gott arbete. Fanns det några fler frågor? Jajamän. Och så här kommer vi till Minke och Sarri. Och att det är en person som undrar hur viktigt det är med vardagsmotion i någon form. Och den tycker sig se en utveckling där vi rör på oss mindre och mindre. Och har man som anställd något personligt ansvar när det i slutändan är på jobbet som man skadar sig? Ja, ska jag börja? Jag tänker,
den fysiska aktivitetsfrågan är ju givetvis någonting som vi alla som medborgare har ett ansvar att tänka till hur jag mår bra. Inte minst nu i samhället där vi jobbar väldigt mycket hemifrån så känner ju vi alla att det är lite svårare att få ihop sina steg. Så där tänker jag att det finns ingen som förlorar på att ta det egna ansvaret. Som den accidenten eller incidenten som inträffar på arbetsplatsen, där är vi ju alltid fler som ska samspela. Så det blir lite det här med att man dansar inte en tango själv. Men det formella ansvaret ligger på arbetsgivaren. Ja, och där kan jag flika in lite så att när det gäller ansvar, vi nämnde om det här att det är viktigt att arbetsgivaren ordnar arbetsplatserna så att det är så riskfritt som möjligt att arbeta. Men också att man ger dem instruktioner. Om man inte kan ha tagit bort riskkällan, att man hanterar riskerna då med instruktioner eller säkra beteenden, säkra metoder. Så där tror jag att vi kan se att det är arbetsgivarens ansvar. Men att man också som medarbetare följer de instruktionerna. Tack för det. Tack Mikael. Nu ska vi prata om metoder för att beräkna belastningen. Och innan vi börjar med det så vill jag gärna att ni svarar på den frågan. Hur många av er har använt en modell för att beräkna belastning i arbetet? Scrolla ner och så finns det lite olika svarsalternativ som ni kan svara på. Så kommer vi tillbaka lite senare till svaret på den frågan. Då är frågan, varför ska man använda en modell för liksom att beräkna belastning? Och finns det kanske en mängd olika modeller? Hur vet man vilken man ska använda? Precis, som ni ser på bilden som kan ni snart visa sig här. Så finns det ju en del olika bedömningsmetoder. Och egentligen så är ju en sån här riskbedömningsmetod som vi pratar om som har tagits fram med hjälp av forskning är ju en del i förebyggande arbetet. Oftast så kompletterar man med andra delar. Det finns också tekniska mätningar, men som ni ser på bilden så får man ju förmodligen en högre precision när man jobbar med tekniska mätningar. Men det finns inte utrustning som är väldigt tillgänglig i nuläge. Så har man möjlighet att mäta så absolut, det finns ingenting emot det. Men för att det inte ska stanna vid att konstatera att man inte har tillgång till utrustning så är det väldigt bra att använda de modellerna som finns. Mm. Och som sagt, har det forskningsstödet så är det lättare att träffa rätt än om man utgår ifrån den egna kunskapen. Mm. Nu har ni valt KIM-1 som metoden heter. Varför har ni valt den, Sari? Ja, KIM-1 är en enkel metod för att bedöma, lyfta och bära. Det är en modell som kom till Arbetsmiljöverket med en annan tillsynskampanj över 10 år sedan. Det är en tysk metod och det är tysk institut för arbetslivsforskning som har tagit fram metoden. Och vi tänker att har man en gång förstått en metod så är det lättare att ta sig an en till metod så att säga och använda sig av det. Tack så länge. Nu blir det filmtime för nu ska ni få en liten introduktion i hur man använder KIM-metoden. Det finns flera metoder för bedömning av risk för belastningsbesvär eller belastningsskada. De flesta är riskhanteringsverktyg för manuell hantering. Det finns även metoder för att till exempel titta på arbetsställningar och repetitivt arbete. När man använder etablerade metoder så tittar man på samma saker varje gång och mäter det man vill mäta på ett jämförbart sätt. Man tittar på durationen, det vill säga hur länge arbetsuppgiften pågår. Intensiteten, det vill säga hur mycket som hanteras. Och frekvensen, det
det vill säga hur ofta arbetsuppgiften återkommer. Metoderna är i första hand avsedda för att stödja bedömning av risk för belastningsbesvär eller belastningsskador på gruppnivå. Därför är det viktigt att den eller de personer som utför uppgiften som ska bedömas är representativa för de som arbetar med uppgiften. För samtliga metoder gäller att de också kan användas för att göra en snabb utvärdering av förväntat resultat inför en planerad åtgärd. Vi kommer nu att gå igenom metoden KIM 1 för bedömning av arbetsmoment som innebär att lyfta, hålla eller bära en last. För de flesta bedömningsmetoder finns det manualer. Både KIM-metoderna och manualerna till dessa finns tillgängliga på av.se. Manualen är ett viktigt stöd för att få bedömningen att bli korrekt utförd. Syftet med KIM 1 är att vara ett stöd för att bedöma arbetsförhållanden när man lyfter, håller eller bär en last. Goda kunskaper om arbetsuppgiften som ska bedömas är nödvändigt för att kunna bestämma tidspoäng, belastningspoäng och poäng för arbetsförhållanden. Om det saknas så bör inte riskbedömningen genomföras. Allt för grova uppskattningar eller antaganden leder till felaktiga resultat. Om lasternas vikter eller arbetsställningar varierar under en arbetsuppgift så ska ett medelvärde anges. Om arbetsmomentet tydligt innebär olika sätt att hantera laster inom en arbetsuppgift så ska separata bedömningar göras och dokumenteras. Bedömningen görs i olika steg. Först bestäms tidspoäng. Sen bestäms de så kallade nyckelindikatorerna, det vill säga bedömningspoäng för belastning, arbetsställning och arbetsförhållanden. Sista steget är en utvärdering där man får fram riskpoängen. I steg 1 bestäms tidspoäng. I tabellen finns tre möjliga former av lasthantering. Antingen antal gånger man lyfter eller flyttar en last, eller hur länge man håller en last, eller hur långt man bär en last under en arbetsdag. Man väljer bara en kolumn för att få fram tidspoängen. Om arbetstagaren lyfter eller flyttar laster frekvent så väljer man den här kolumnen för tidspoäng. Om arbetstagaren framförallt håller, till exempel en skruvdragare, så väljer man den här kolumnen. Total tid som man håller i lasten under en arbetsdag ger tidspoängen. Om arbetstagaren framförallt bär last under arbetsdagen så väljs den här kolumnen för tidspoäng. Totalt avstånd under arbetsdagen anges här. Nu kommer vi till de så kallade nyckelindikatorerna där man bestämmer lastpoäng, poäng för arbetsställning och poäng för arbetsförhållanden. Bestämning av lastens vikt förs in i tabellen. För att få till en korrekt bedömning behöver man känna till lastens verkliga vikt. Om olika laster hanteras under arbetsmomentet som ska bedömas kan man använda sig av ett medelvärde av vikterna under förutsättning att vikten av en enskild last inte är högre än 25 kilo. Om lasternas vikter är extremt olika kan flera bedömningar göras så att den beräknade poängen blir rimlig. När man skjuter laster framför sig eller drar dem ska en annan bedömningsmetod användas. Bestämning av poäng för arbetsställning sker med hjälp av tabellen för arbetsställning. Välj den vanligaste arbetsställningen för det aktuella arbetsmomentet. Om arbetstagaren intar olika arbetsställningar under arbetet så kan ett medelvärde av poängen för arbetsställning föras in. Observera att ett enstaka felaktigt lyft kan leda till skada i ryggen. För bestämning av poäng för arbetsförhållanden ska de arbetsförhållanden som dominerar under arbetsmomentet anges.
Tillfälligt sämre arbetsförhållanden utan betydelse för säkerheten ska inte beaktas. Utvärderingen sker med hjälp av riskpoäng. Riskpoängen beräknas genom att poängen för lastens vikt, arbetsställning och arbetsförhållanden läggs ihop och multipliceras med tidspoängen. Utvärderingen visar sannolikhet för belastningsbesvär eller belastningsskada. Enligt KIM 1 finns det 4 grader av belastningssituation. Låg, ökad, kraftigt ökad och hög. Med den här riskbedömningen blir det synligt om det finns behov av att ändra arbetsuppgiften. Principen är att faktorer som orsakar höga poäng ska åtgärdas. Vid höga tidspoäng bör organisatoriska åtgärder vidtas. Vid höga lastpoäng bör lastens vikt reduceras eller lyftutrustning användas. Vid höga poäng för arbetsställningen bör arbetsplatsens utformning förbättras. Arbetsförhållanden bör alltid vara goda. Tack för det. Nu vill jag gärna veta hur många som har använt någon bedömningsmetod. Ann och Pernilla, har ni något resultat? Vi har ett resultat, Sonja. Och det är så att en liten övervägning på att nej, inte ännu. Så det finns en lucka här, kan vi säga, en kunskapslucka. Men det är också på nummer 2 så är det faktiskt att det är folk som jag. De har använt det på den nuvarande arbetsplatsen. Mm. Och jag som konsult på beställarens arbetsplats. Ja, men bara vid skrivbordet som övning. Vad bra, men då finns det som sagt en möjlighet för alla er som ännu inte har prövat på att fylla i en sån här mall att göra det nu. För ni har fått med er i mejlet som skickades till er ett övningsexempel. En text och som ni ska utgå från i den här övningen som vi strax ska göra. Och fylla i en sån här bedömningsmodell. Ni får 2 minuter på er och fylla i det utifrån det här exemplet. Så varsågoda.
Välkommen tillbaka. Jag vet att kanske några av er inte har fått övningen, men nu ska vi i alla fall snart få se en film som visar hur det kan se ut. Vi har en film som vi ska få se hur man använder en sån här bedömningsmodell. Och det är Kim. Så att vi tittar på den så kan ni se hur det kan se ut. Observera att det här är ett enkelt exempel för att pröva på och fylla i bedömningsmetoden. En leverans av varor kommer till en butik och ska packas upp av en arbetstagare. I leveransen ingår 3 EU-pallar och 2 gallervagnar med varor. Det är både lådor, påsar och inplastade förpackningar. Leveransen står nu i butikens lager där utrymmet är begränsat. Översta lagren på pallarna är över axelhöjd och pallarna ska tömmas helt. Arbetstagaren har fått instruktioner om att hantera vikterna så nära kroppen som möjligt. När arbetstagaren tömmer gallervagnarna är det svårt att komma nära, vilket gör att hen måste sträcka sig för att nå de kollin som är längst bort. De kollin som hanteras längst ner på pall och gallervagn ger en framåtböjd arbetsställning. En av EU-pallarna innehåller 40 paket som väger 8 kilo styck. Den andra har 32 paket på 10 kilo. En tredje EU-pall rymmer 40 paket som väger 5 kilo. De 2 gallervagnarna är packade med paket och påsar med varierande vikter. I varje gallervagn finns det 15 paket som ligger huller om buller och väger mellan 5 och 10 kilo. Överst i varje gallervagn ligger vardera 10 paket som väger 2 kilo styck. Nu visar vi hur man kan fylla i Kim 1 utifrån de här uppgifterna. I steg 1 väljs kolumn 1 då det handlar om att lyfta eller flytta laster. Vikten på bördorna bör inte vara allt för låg för att metoden ska kunna användas för det här syftet. Tidspoängen blir 4. Lastpoängen blir 2 eftersom vikterna ligger på mellan 5 och 10 kilo. Här görs en sammanvägning av arbetsställningar. Det är även tillåtet i modellen att interpolera, det vill säga ta ett medelvärde mellan 2 steg. Det är dock inte möjligt att göra det när modellen fylls i på nätet. Det är lite ont om utrymme på lagret. När leveranser kommer så blir det trångt. På nätet görs uträkningen automatiskt. Riskbedömningen ger en fingervisning om risken för överbelastning av muskler och leder. Kom ihåg att ta med andra uppgifter kring arbetet som du känner till, till exempel information om sjukskrivningar eller tillbud. Ja, nu vet vi hur man fyller i alla rutor och får ett resultat. Men Sari, hur ska man använda det här resultatet i det förebyggande arbetsmiljöarbetet? Ja, då är det viktigt att, som ni ser på bilden, att det finns kanske andra liknande uppgifter att ta hänsyn till. Har vi fångat in alla liknande arbetsuppgifter? Ingår det flera uppgifter under min arbetsdag eller arbetspass? Kan det även finnas leveranser andra tider som innehåller tyngre laster? Då kanske man behöver göra en till bedömning.
Vilka andra påverkande faktorer finns det? Är det kyla, värme som kan påverka? Där kan man hitta stöd från föreskriften om belastningsergonomi. Bilaga A kan man ju titta och fundera. Kan det finnas andra faktorer? Och ibland kan man behöva göra flera bedömningar för att komma fram till en, ja, riskkällorna, att fånga in dem. Och här i modellen sägs det att de delar som får höga poäng ska man ju åtgärda på en gång. Och här kan man ju se till exempelvis att arbetsställningen, att det är trångt. Då kan man ju ta de som riskkällor och åtgärda på en gång. Och det är ju ett syfte att minska belastning som helhet. Och det här är ju bara en del av den totala riskbedömningen. Och när man tänker att det systematiska arbetsmiljöarbetet, om den är integrerad i verksamheten och man fångar in, man har ett beredskap i sitt arbetsmiljöarbete att fånga in de här tillbuden som vi har hört om. Till exempelvis att någon talar om att här tycker vi att det är alldeles för tungt att lyfta. Då kan man ju med hjälp av den kicka igång det här med att man börjar undersöka, man har kanske beredskap med att man har modeller till sin hjälp. Ja, men hur ska vi gå till väga? Vilka som ska vara med? Och när man tar hjälp sen, när man har fått fram en riskbedömning och funderar på vilka åtgärder man ska vidta, så tar man hjälp av den här åtgärdstrappan om MTO-metoden. Och så tänker vi att man kan förebygga belastningsbesvär. Mm. Stort tack Minke och Sari för den introduktionen i KIM-1. Och jag tror, har man gjort det några gånger så kanske inte det behöver vara så svårt. Det var pedagogisk metod. Ja, man förstår ju att det krävs många bäckar små för att man ska behöva vidta fler åtgärder för att komma till rätta med riskerna och få en hållbar belastning. Nu har det blivit dags för en bensträckare, en liten paus. Och efter pausen så har vi en frågestund. Så passa på och ställ era frågor, ni som ännu inte har gjort det. Så tar vi hand om dem lite senare. Och då ska ni komma ihåg att maximera bildskärmen. Och där finns en ruta som ni kan ställa era frågor. Passa på också att ställa er upp, rör på er, öppna fönstret, lite frisk luft, så ses vi om en stund. Välkommen tillbaka. Nu ska vi höra med Pernilla och Ann om vi har fått in några frågor. Tack Sonja. Jo, det har rasslat in här i inboxen, men jag tänker börja med att säga att filmerna som visades tidigare, de kommer att finnas på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps YouTube-kanal till att börja med. Och sen så får vi se om de kommer att publiceras på till exempel Arbetsmiljöverkets hemsida också. Men just nu så kommer de finnas där om några dagar, så kommer vi att ladda upp den. För den var väldigt populär, eller de var väldigt populära. Jättekul. Men sen har vi också kommit några frågor som är mer på de här modellerna. Och det är, finns det något framtaget system för att beräkna arbetsbelastning inom vård och omsorg? De beräkningsmetoderna som visas, de är mer riktade mot industri och lagerarbete. Och det är ju en viss skillnad att arbeta med människor, patienter. Jag kan ta den frågan. Det som jag vet är att det kommer att komma nästa år just om att förflyttning av personer. Förra årets tema var ju mer att hantera ting. Och det finns metoder. Och jag tror att det kommer att komma mer då under nästa år. Men redan om man nu är nyfiken kan man ju titta på Arbetsmiljöverkets hemsida. Det finns ju någonting som heter Thiel-metoden och Patai. Tack. Och sen så ska vi säga det också att de frågor som vi inte besvarar här nu under webbinariet försöker vi ju besvara i största möjliga mån sen på efter webbinariet på mynak.se. En annan fråga som har kommit in är om KIM om det är tillämpbart som arbetsmetod som inte utförs dagligen utan kanske en till två gånger per vecka.
Ja, man kan ju, det är ju tänkt att man ska titta på det vanligt förekommande arbetet, alltså risker i vardagsarbetet. Men man kan ju använda att titta på en enskild arbetsuppgift. Vad kan det finnas risker just att utföra den här arbetsuppgiften? Mm. Och här är det någon som upplever en viss frustration på att arbetstagare inte använder de hjälpmedel som de själva har varit med om att önska och få. Och vad ligger det ansvaret? Ligger det på individen eller på arbetsgivaren? Minka. Ja, jag tänker så här att det är klart att har man följt det systematiska arbetsmiljöarbetet, jobbat i samverkan för att synliggöra risker, gjort en riskbedömning, kommit fram till att det finns en risk och tagit fram en åtgärd i form av att köpa in teknik och kanske också sätta över organisation och se till att arbetstagare har tillräckliga kunskaper. Och det finns tydliga instruktioner, så är det ju så att man som arbetstagare faktiskt också måste följa de instruktionerna. Men jag tänker att det finns också en roll för arbetsgivare, för som arbetsgivare ska man då också följa upp det och höra med arbetstagaren, nu har vi tagit fram det här, vad är det för hinder, vad är det som gör att du inte använder den här utrustningen som finns? För där kanske det finns någonting som man kan få fram om anledningen till varför man inte använder utrustningen. Så det är ju ett arbete eller ett ansvar som är delat till både arbetstagare och arbetsgivare. Tack mycket. Ann, har du någonting? Absolut. Och kom in och fråga här, vad gör man när vissa risker inte går att ändra på? Vad är då lämpliga åtgärder? Jag nämnde tidigare att den här åtgärdstrappan, om man inte kan ta bort en risk så är det viktigt att man minimerar risken eller hanterar det på ett säkert sätt. Och det förstås beror på hur risken ser ut, så att det är väldigt svårt att ge någon generell svar. Men det som vi nämnde var ju att de här generella åtgärder är viktiga att vidta istället att man tänker väldigt individriktade åtgärder. Ja, jag har en fråga här som jag vet inte riktigt, men vi ser om ni kan era siffror. Finns det någon övre gräns för hur tung vikt en arbetstagare får lyfta? Då, om man tar fram då den här orangea föreskriften, så finns det modeller som visar att så fort man kommer till en nivå på 25 kilo, då är det ju rött. Vilket innebär att det finns en risk då. Så där vid 25 är väl en gräns, men många gånger säger man att redan vid 15 ska man vara väldigt försiktig. Men som sagt, uppmaningen är ju hur mycket, hur länge, hur ofta och väg ihop det. Så jag tänker, det är ju, om man nu ska komma ihåg någonting av det här webbinariet, så är det ju väldigt mycket att de tre frågorna är centrala. Mm. Tack. Tack så mycket. Jag vill passa på att säga att de här filmerna kommer att skicka ut med nästa nyhetsbrev från Arbetsmiljöverket. Så att om ni inte är prenumeranter så ska ni anmäla er så får ni dem. Tack Minke och Sari för de intressanta svaren ni gav på många frågor. Och frågorna som sagt som inte besvarade kommer att besvaras på Myndigheten för arbetsmiljökunskaps hemsida. Ja, då ska jag se om vi har med oss Elin Widlund. Du är har vi med oss Elin? Ja, jag är med. Ja, hej på dig. Hej. Hej. Du är sakkunnig i ergonomi på Arbetsmiljöverket och du är ganska nyanställd. Men innan det så jobbar du med forskning och bland annat forskar du i belastningsskador vid högskolan i Gävle. Och du har specifikt tittat på jämställdheten i arbetshälsa inom detaljvaruhandeln. Och kanske är det snarare ojämställdheten i hälsa hos personalen som jobbar i matvarubutiker. Så det känns jättespännande att få höra det här. Så varsågod Elin. Tack så mycket. Jag är jätteglad att få vara med.
på det här webbinariet, och jag hoppas att jag kan bidra med lite nya kunskaper och insikter. Jag tänkte, nu ser inte jag min presentation här. Nu ser jag den. Perfekt. Vi börjar med lite statistik kring anmälda arbetssjukdomar. Minke nämnde ju tidigare att det finns en ojämställdhet här, där män tenderar att råka ut för fler arbetsrelaterade olyckor, medan kvinnor rapporterar fler arbetssjukdomar. Och här ser vi då till vänster en tårta över kvinnornas arbetssjukdomar och orsaker till dessa, och till höger ser ni männens. Och som ni ser här då är det ju då för kvinnor organisatoriska och sociala orsaker som ligger bakom den största delen av arbetsrelaterad sjuklighet. Medan för män är det då ergonomiska belastningsfaktorer, den blåa tårtbiten. Men det som jag skulle vilja uppmärksamma er på här, det är antalet personer, och det lilla n:et som står där framför siffrorna betyder antal. Så det är ungefär dubbelt så många kvinnor som män som rapporterar och anmäler arbetssjukdomar. Och klipper vi ut den här blåa tårtbiten över ergonomiska belastningsfaktorer och jämför kvinnornas tårtbit med männens tårtbit, så är kvinnornas tårtbit fortfarande större. Så det är alltså fler kvinnor än män som råkar ut för arbetssjukdomar. Eller på grund av ergonomiska belastningsfaktorer, ska jag säga. Och så här har det sett ut i många år. Och det här ledde fram till att 2011 fick Arbetsmiljöverket ett regeringsuppdrag att studera kvinnors arbetsmiljö. Och inom ramen för det här regeringsuppdraget gjorde sig bland annat olika kunskapssammanställningar. Och i en av de kunskapssammanställningarna presenterade man den här modellen som då beskriver orsakerna till de här skillnaderna vi ser i belastningsbesvär. Så vi ska ta oss igenom den här modellen. Vi börjar längst ner. Då är det den enskilt viktigaste och största anledningen till att vi ser de här skillnaderna mellan kvinnor och män. Det är för att vi har en väldigt segregerad arbetsmarknad i Sverige, där kvinnor och män i stora delar jobbar i olika branscher. Typiskt kvinnodominerade branscher är inom vård och omsorg. Och typiskt mansdominerade branscher är till exempel byggbranschen eller andra tekniska yrken. Och då belastas man självklart olika i de här olika branscherna och i olika yrken inom branscherna. Och det är den enskilt viktigaste förklaringen till de här skillnaderna vi ser. Men vi går vidare till nästa steg här i modellen. Och då har vi sett att även inom ett och samma yrke verkar det som att kvinnor och män får eller blir tilldelade eller tar på sig olika arbetsuppgifter även med samma yrkestitel. Typiskt kvinnliga arbetsuppgifter tenderar att vara repetitiva i sin natur, tenderar att jobba närmare människor, kunder, patienter och tenderar att ha lite mindre variation över arbetsdagen eller arbetsveckan jämfört med mer typiska mansuppgifter. Medan männen å andra sidan utför mer av tunga lyft, arbetar mer med verktyg och maskiner och har ett mer varierat arbete. Och just den förklaringen, förutom då att vi befinner oss i olika branscher, är den här förklaringen att vi gör olika saker även på ett och samma jobb en viktig förklaring till skillnaderna i belastningsbesvär mellan kvinnor och män. Vi går vidare i modellen här och kommer till nummer tre, tredje trappsteget, som visar då på att även om vi nu befinner oss i samma yrke, vi gör samma sak faktiskt, så tenderar vi att belastas lite olika eftersom den typiska arbetsstationen, typiska verktygen är designade från den generella manskroppen som ju oftare har andra dimensioner än en kvinnokropp. Den orsaken, eller den här förklaringen, skulle kunna förklara en mindre del av det här, den här orsaken till,
skillnader i belastningsbesvär. Men den finns där. Om vi går vidare då till nummer 4 här uppför trappan, så är nästa förklaring lite mer av en biologisk förklaringsmodell. Där vi då på grund av att kvinnor och män har olika hormonuppsättning, olika muskelfibersammansättning, men generellt på en gruppnivå är starkare än kvinnor. Att det skulle kunna förklara då varför vi får olika fysiologiska effekter i kroppen utav samma belastning. Men den förklaringen har man inte sett till en särskilt stor del förklara skillnaderna i belastningsbesvär. Kvinnor och män som jobbar i samma yrke och som belastas på samma sätt tenderar att ungefär samma utsträckning få belastningsbesvär. Sen finns det andra förklaringar som ligger liksom lite utanför arbetsplatsen så att säga. Och det är då att vi skulle kunna ha lite olika beteenden när det gäller till exempel att söka vård. Och att vi också då när vi väl söker vård skulle kunna få lite olika bemötande inom vården eller till exempel då hos Försäkringskassan eller liknande. Men den enskilt viktigaste då orsaken, förutom att vi befinner oss i olika branscher och olika yrken, det är då alltså, ska vi se om vi kommer fram till den bra, att vi har, inom ett och samma yrke har olika arbetsuppgifter. Så vi gör helt enkelt olika saker på jobbet, vilket belastar oss på olika sätt. Och nu är jag lite intresserad av att få reda på hur ni tänker kring det här. Hur ser det ut i den verksamhet där du befinner dig? Arbetar kvinnor och män med samma arbetsuppgifter eller hur ser det ut? Så nu får ni minimera skärmen och så får ni scrolla ner och svara på den frågan här nedanför. Så ger jag er några sekunder till det. Den här kunskapen då, den ledde fram till att professor Sven-Erik Mathiasen på Centrum för belastningsskadeforskning vid Högskolan i Gävle, som var en av de författarna till den här kunskapssammanställningen. Han blev lite liksom extra intresserad av det här. Hur kommer det sig att kvinnor och män liksom hamnar i olika arbetsuppgifter och vad får det för konsekvenser? Så han sökte pengar från Arbetsmiljöverket tillsammans med två forskare från Mittuniversitetet, Malin Bolin och Gunilla Olofsdotter. Och de ville då studera det här. Hur kommer det sig? Nu ska vi se om jag kan byta bild här. Ja, nu kom resultatet här. Det vill jag inte se riktigt ännu. Nu ska vi se. Vi går vidare. Där har vi frågeställningarna. De frågeställningar man tog fram då och fick anslag från Arbetsmiljöverket att studera, det var att titta på hur arbetsvillkor, arbetsuppgifter, belastningar och belastningsbesvär mellan kvinnor och män då skiljer sig inom en organisation. Och att ta reda på varför det ser ut som det gör. Alltså svara på frågan hur ser det ut och varför ser det ut som det gör. Och jag ska säga att jag kommer då också in i den här forskargruppen i ett lite senare skede med. För att svara på de här frågorna komma fram till att just svensk dagligvaruhandel var väldigt lämplig att använda som liksom studieobjekt. Och anledningen till det är att det är ungefär lika många kvinnor som män som anställs inom handeln. Det finns flera olika arbetsuppgifter att titta på i en matbutik till exempel. Och det är ju intressant om man vill titta på hur olika arbetsuppgifter fördelar sig och hur belastningen ser ut i dem. Och sen är det väldigt vanligt med belastningsbesvär och kvinnor är extra drabbade inom handeln. Det har man sett i tidigare studier. Studieupplägget såg ut så här, att vi rekryterade två stycken matbutiker i Stockholm. Ungefär 50 medarbetare var det i varje matbutik här. Våren 2018 var vi och besökte den första butiken och samlade in data. Ska berätta snart vad vi gjorde för någonting. Våren 2019, alltså ett år senare, var vi tillbaka i den butiken. Och vi var också i den andra butiken, alltså butik nummer 2 för första gången och samlade in data.
Sen var ju tanken att vi skulle komma tillbaka till butik nummer 2 i våras. Men som ni förstår, på grund av pandemiläget så gick inte det att genomföra. Det första vi gjorde var att tillsammans med butikscheferna identifiera de olika arbetsuppgifter som fanns i de här butikerna. Och de vi kom fram till då var kassa, det var skärk eller färskvaror, kolonialvaror, alltså det är såna här torra varor som, ja nu kommer jag inte på något bra exempel, havregryn och annat som står på de här hyllorna när man går i mataffären. Det var bröd, frukt och grönt, kontor, post och mejeri som var de arbetsuppgifter vi identifierade. Ska vi se. Ja, vad gjorde vi då i de här butikerna? Jo, vi intervjuade chefer och anställda kring hur arbetet var organiserat, olika roller i butiken, arbetsvillkor, hur arbetsmiljön såg ut, sådana typer av frågor. Alla anställda fick svara på en omfattande webbenkät med frågor allt ifrån belastningsbesvär, hur den mentala belastningen, hur de upplevde den i olika arbetsuppgifter och i arbetet som helhet, fysisk belastning i olika arbetsuppgifter och arbetet som helhet, ett stort frågebatteri om organisatorisk och social arbetsmiljö med mera. Vi gjorde också tekniska mätningar på ett antal anställda. De fick ha pulsmätare på sig. Vi mätte också deras armrörelser och hur mycket de satt, stod och gick med små mätare som ser ut ungefär som dominobrickor som vi tejpade fast på överarmarna och på låret. Och de här mätarna hade de på sig i 3 arbetsdagar. Under en halv arbetsdag var vi också där och filmade dem när de jobbade i butiken. Och det var framförallt för att vi skulle kunna mäta hur mycket, eller räkna på hur mycket de lyfte och bar, hur mycket de sköt och drog och hur mycket de stod på knä. Hur såg det ut då? Jo, vi såg ju då att kvinnor och män befann sig i stora delar i olika arbetsuppgifter. De orangea plupparna där, eller arbetsuppgifterna då, det var de som var mansdominerade. Det var mejeri, det var frys och det var torra varor, alltså kolonialvaror där. De lila arbetsuppgifterna var kvinnodominerade, bröd, kassa och post. Och sen fanns det några som var könsblandade och det var att arbeta med i skärkdisken och med frukt och grönt. Och det såg väldigt lika ut i båda butikerna, vilket var, vi tyckte var intressant. Och rent strukturen, som ni ser här så fanns det då en liksom chef, en mellanchef för färskvaror eller en ansvarig person för färskvaror. Och det fanns en ansvarig person för kolonialvaror. Och så här såg det ut i båda butikerna. Och i båda butikerna var också de här mellancheferna var män. Så det var liksom män högre upp i organisationen så att säga. Något som vi också tyckte var intressant var att återigen, det fanns mellanchefer för en hel del av avdelningarna här. Och det var ju framförallt då de mansdominerade och könsblandade. Medan för kassa och post fanns det inte någon mellanchef. Det fanns ingen som var direkt ansvarig för dem. Utan den närmaste chefen de hade var butikschefen. Och det här gjorde ju då att man på de avdelningarna inte hade nära till stöd i arbetet. Och det var också svårare att liksom klättra och göra karriär uppåt. Så det tyckte vi var intressant. Men vi går vidare. Det som framkom utifrån intervjuerna var att vi såg att det var väldiga skillnader i arbetsvillkor när vi jämförde de här olika arbetsuppgifterna eller avdelningarna. Där viktiga avdelningar, till exempel kolonialavdelningen, hade mer resurser,
än de andra. Mer uppmärksamhet och erkännande från ledningen. Som vi såg på den förra bilden var det ju utvecklingsmöjligheterna olika då. Om man arbetade till exempel inom kassa och post där det inte fanns några mellansteg upp. Så utvecklingsmöjligheterna var ju mycket bättre utifrån de andra arbetsuppgifterna eller avdelningarna. Just det här faktumet att det var längre till närmsta chef för dem i kassa och post gjorde ju också att de hade ett lägre grad av stöd i sitt arbete. Det som också framkom var att de här fysiskt tunga arbetsmiljöerna, alltså de här lyften som det ofta innebar till exempel när man då plockade upp kolonialvaror, den var erkänd och synlig. Alltså den visste cheferna om, att man förstod att det är tungt att arbeta på golvet eller i mejerit eller sådär. Medan det fanns andra med arbetsmiljöproblem i kassan och posten som man liksom inte såg på samma sätt. Till exempel hot från kunder. Inom kassarbete kan det ju vara repetitivt arbete. Det var ingenting man pratade om eller uppmärksammade. Hot och våld visste man förekom. Hel del snatteri och så i butiken. Det visste man från ledningens sida. Att, ja, men det vet vi att det är kunder som kommer och snattar och sådär. Medan det ofta förekom andra typer av hot och sexuella trakasserier av unga kvinnor i kassan. Och det var ingenting man pratade särskilt mycket om. Det var en person på en ledande post i en av butikerna som sa det att nej, men vi är jämställda här. Och sen i nästa andetag sa det att ja, men killarna måste ju jobba på golvet. Vi har ju mycket snatteri så de måste ju kunna springa efter liksom, och hindra det här. Och i nästa andetag sa att ja, men tjejerna sitter så bra i kassan. De är duktiga med kunderna och de passar bra där. Så det var mycket, mycket intressant som framkom från de här intervjuerna. Ska vi se om vi kommer vidare. Ja. I den här enkäten de fick svara på hade vi frågor kring mental belastning och hur de upplevde den i arbetet. Och som ni kan se på den här bilden var det fler kvinnor än män som svarade längre till höger på skalan. Alltså 3-4 som innebär då hög eller mycket hög grad av mental belastning. Så kvinnorna upplevde att de hade en högre mental belastning jämfört med männen här i butikerna. Och på samma sätt var det med fysisk belastning. Att kvinnorna tenderade att svara längre till höger. Mer hög eller hög grad av, eller mycket hög grad av fysisk belastning i arbetet jämfört med männen. Sen mätte vi ju då också hur mycket de satt, stod och gick. Och i genomsnitt då på en gruppnivå så satt de ungefär hälften av tiden. De stod 30% och gick ungefär 20% av tiden. Och det här är jämförbart med ungefär städare och städares arbetsmiljö som vi har studerat i andra studier. Det som var intressant var att vi, när vi tittade på hur det såg ut uppdelat på kvinnor och män, så såg vi det att kvinnorna satt lite mer och stod lite mindre än männen. Och att det här till väldigt hög grad kunde förklaras av att de faktiskt arbetade i olika arbetsuppgifter. Eller i olika avdelningar då. Där kvinnorna framförallt höll på med kassarbete. Och männen med sina upplock av kolonialvaror och i mejerikylen. När vi tittade på hur mycket de lyfte och bar så såg vi då, eller som ni ser här, att i mejerikylen så stod det ut något enormt. Och det gäller då lyft på minst 1 kilo. Där man i mejerikylen lyfte upp till 180 lyft, eller i genomsnitt 180 lyft i timmen vid arbete där. Och det var ju en kraftigt mansdominerad arbetsuppgift. Så det bekräftar lite det vi visste tidigare om att män tenderar att få eller ta på sig mer tunga lyft i sitt arbete. Sen frågar vi dem också i den här enkäten om deras belastningsbesvär. Och när det gällde då besvär ifrån minst 3 kroppsdelar under de senaste 3 månaderna så ser ni ju redan nu att det är en stor skillnad.
kvinnor i den lila stapeln där nästan 80% hade haft besvär från minst 3 kroppsdelar de senaste 3 månaderna. Medan motsvarande siffra var ungefär 40% då för männen. Och när vi frågar när vi tittar på vilka som inte hade haft besvär alls, så var det av kvinnorna bara 3% som inte hade haft några besvär de senaste 3 månaderna. Och motsvarande siffra för män var 41%. Så att det var ju en, som ni ser, en stor skillnad här i belastningsbesvär. Några slutsatser då. Kvinnor och män i de här 2 butikerna vi var i hade olika arbetsuppgifter i butiken. Det var till stora delar ojämställda arbetsvillkor där kvinnorna hade svårare att göra karriär i butiken, hade längre till liksom stöd och support, där det var olika erkännande och synlighet vad gäller arbetsmiljöproblem i butiken. Det här har troligen då konsekvenser för fysiska och mentala belastningar och är en trolig orsak till skillnaderna vi kunde se då i belastningsbesvär. Och med jämn könsfördelning av arbetsuppgifter tror vi skulle kunna vara av godo för alla anställda, alltså både kvinnor och män i butiken här. Och att inkludera jämställdhet i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och det kommer jag prata lite mer om en liten stund. Men nu tänkte jag att vi skulle se resultatet på den här frågan ni fick svara på lite tidigare. Ja, där kommer den. Och nu är det så puttinuttigt på min lilla skärm så jag kan inte riktigt se. Ja, nu ser vi. Jag stämmer helt. Hur var frågan nu? Att kvinnor och män jobbar med samma arbetsuppgift. Ja, men det låter ju bra. Det var många som svarade att det stämmer helt. Stämmer delvis har några svarat. Och nej, stämmer inte alls är det ändå ganska många som har svarat. Så det tycker jag var intressant. Och nu undrar jag när vi har sett resultatet här. Vad tänker ni om det här? Ni ska få svara med ett endaste litet ord. Jag antar att det är en liten ruta om ni scrollar ner. Vad tänker ni om det här resultatet? Att i de flesta fall så tyckte man nog ändå att det ser likadant ut. Men på flera håll och kanter är det inte helt så att man jobbar med samma arbetsuppgifter. Vad tänker du om resultatet? Då går vi vidare till sista delen här. Och då tänkte jag återknyta till den här bilden som Minke och Sari visade tidigare om systematiskt arbetsmiljöarbete, den här processbilden. Jag ska inte säga så mycket om den, utan jag hoppar vidare till processbilden men med ett jämställdhetsperspektiv då, applicerat på den. Och jag skulle bara vilja pinpointa några saker här som jag tycker är extra viktiga. Om vi börjar där med könsuppdelad statistik som ni ser i den här gula rutan längst till vänster, så tänker jag att det är oerhört viktigt att i den mån det går dela upp statistiken efter då till exempel kön för att få syn på sådana här skillnader som skulle kunna finnas. Att undersöka riskerna för både för kvinnor och män, men kanske bryta ner det på en arbetsuppgiftsnivå. Om man i sin organisationskarta kan se att det är en tydlig skillnad vart kvinnor och män befinner sig. Bedöma riskerna, självklart. När man gör åtgärder, fundera på vad händer med kvinnors arbetsmiljö, vad händer med mäns arbetsmiljö efter att vi har gjort de här åtgärderna. Ta ställning till det. När det gäller de här styrande röda boxarna ni ser där högst upp. Få gärna in jämställdhet i policyn. Vad har vi för mål med vår verksamhet? Vad har vi för vision? Få med ett jämställdhetsperspektiv där. Och när det gäller de här blå samverkanspunkterna längst ner där. Se till att skapa rutiner som fungerar på er arbetsplats. Och rutiner då som inte bara gagnar liksom de arbetsuppgifter och arbetsstationer där män arbetar, utan också få med
rutiner kring då till exempel kassa- och postarbete i den här i de här butikerna. Se till att både kvinnor och män finns representerade och samarbeta på ett bra sätt så att alla får komma till tals. Nu går jag till min sista bild här. Där jag skulle vilja göra lite reklam för Arbetsmiljöverkets hemsida, av.se. Där man kan i sökrutan skriva in jämställdhet och komma till sidor som är väldigt matnyttiga. Vi har filmer som man kan titta på i lugn och ro och få till sig mycket information. Det finns olika typer av rapporter och det finns också checklistor som kan vara bra att använda för att komma igång och få syn på de här skillnaderna som eventuellt kan finnas. Och där vill jag tacka för mig och hoppas att jag har hållit tiden något som lär i alla fall. Stort tack Elin för väldigt intressanta fakta som du från den här studien som du delade med dig. Det jag funderar på är just, har du någon uppfattning om varför det ser ut som det gör med så traditionella könsroller inom detaljvaruhandeln? Vi vet ju, vi har alla sett att oftast kvinnor sitter vid kassorna och att fler killar som är på golvet vid kyl- och fruktdiskarna till exempel. Varför ser det ut så där? Ja, jag vill inte spekulera allt för mycket i varför det ser ut som det gör, men det är, och jag tror inte att det är specifikt just för detaljhandeln heller. Jag tänkte också säga det att det är ju två butiker vi har varit och besökt och det ser säkert olika ut i olika matbutiker. Men generellt sett så vill jag också säga att man har sett liknande skillnader även inom andra branscher, inom städbranschen, inom trädgårdsmästeriet, olika typer av industrier och även hos kontorsarbetare. Att det ser ut som att kvinnor och män liksom hamnar eller tar på sig olika arbetsuppgifter. Och jag skulle vilja, liksom, i grunden handlar det ju om traditioner och strukturer som finns i samhället om liksom vad kvinnor och män passar för och traditionellt har gjort för någonting. Där det finns en traditionell syn på kvinnor som vårdande och duktiga på att ta hand om människor och medan män ses som mer fysiskt starka och tekniska. Tack. Redaktionen, har vi fått några frågor till Elin? Ja, vi ska börja faktiskt med att se vad tittarna svarade på den mess out-frågan som du ställde, Elin, kring resultatet. Ska vi se om vi kan få upp det på ett ordmoln här. Ja. Wow! Du ser det, Elin. Jag ser det. Bra. Intressant, väntat, positivt, tråkigt, dåligt och de som är störst kanske de som sagts flest gånger. Överraskande förbättringar, bra, häftigt, tankeväckande. Då skulle jag ta den sista frågan till dig Elin och det är, har du några konkreta tips på hur man kan göra de här förändringarna? Jag tror som nummer ett att göra en kartläggning. Hur ser det ut på inom vår organisation? Vart befinner sig kvinnor och män? Och att sen gå vidare och fundera på vad finns det för risker i arbetsmiljön? Och att då beakta om det finns könsskillnader i vart kvinnor och män befinner sig. Och sen gå vidare och se hur kan vi på något vis strukturera om arbetet eller se till så att de stödjande åtgärderna till exempel kommer både kvinnor och män till del. Men jag tror som ett första steg att kartlägga hur det faktiskt ser ut. Att göra en sån organisationskarta för att peka på var kvinnor och män befinner sig och att gå vidare därifrån. Tack Elin. Stort tack Elin för det sista tipset där med kartläggningar. Nu ska vi besöka ett tvätteri i Ockelbo. I webbinariet, om ni som var med i oktober minns det, så deltog Marianne Sund och Lars Melin från företaget Elise Textil Service i Ockelbo. Och där berättade de om ett intressant projekt, forskningsprojekt som de har medverkat i.
tillsammans med Högskolan i Gävle. Projektet handlar om arbetsrotation för att förbättra arbetsmiljön och hälsan och jämlikheten hos de anställda. Nu ska vi dit och se hur det har gått för dem. Lars Melin heter jag, är platschef på Elis i Ockelbo, där vi ju driver projektet Rotovation. Ett fantastiskt projekt i alla delar. Låter enkelt att bara lösa en rotation för arbetsstyrkan på golvet. Men det är inte fullt så enkelt vi har gjort det för oss, utan vi har satt ganska höga mål för hela projektet. Inte bara att vi ska undvika ergonomiska förslitningsskador och så vidare, utan det ska också ge mycket mer. Jämlikhet, jämställdhet, utveckling, produktivitet. En hållbarhet helt enkelt, kan man säga. I ett skede här efter pandemin hade pågått ungefär ett år och vi hade lagt det här på is under en period, så bestämde jag mig för att nej, vet du, vi drar igång. Vi hade grundat mycket för projektet och jag tyckte att någonstans så måste vi sätta ner foten så här, nu drar vi igång. Så jag gav faktiskt våran projektledare Marianne den grannlaga uppgiften att på en månad sätta igång projektet i full drift. Hej, jag heter Marianne Sund och arbetar som projektledare för projektet Rotovation på Elis Textilservice Ockelbo. Jag är också nyanställd som miljö- och kvalitetsansvarig på företaget. Tidigare när vi sågs i höstas, när vi var nere och pratade om projekt Rotovation, då var jag klubbordförande och vi hade ännu inte lyckats dra igång projektet på grund av covid-19. Men nu sitter jag här som en lycklig projektledare, för projektet är igång och det har gått superbra. Och jag ser ju att vi har lyckats väldigt bra den här gången med att skapa våra teams i grupperna. Vi har utgått ifrån jämställdhet och jämlikhet, vi jobbar med språken, men vi ser också att man knyter an till varandra, man tar hand om varandra, man bryr sig om varandra, man hjälper varandra att kolla på schemat, vart ska vi vara nu. Produktionsledningen har lagt ner jättemycket energi på att se till att nu är det här hugget i sten, vi kör efter modellen. De får arbeta med att träna på att när en person är sjuk och vi ska skaffa en ersättare, hur gör vi då? En sak som har varit, ska jag säga, riktigt förvånande men allra mest glädjande och någonting jag är väldigt stolt över våra anställda, är hur enkelt själva den operativa starten av projektet, hur enkelt det har gått. Jag är van vid att i andra branscher och även i den här branschen att förändringar är ju ganska svårt egentligen. Men den här förändringen har gått så otroligt enkelt och det tycker jag ger ett fantastiskt betyg till våra anställda, hur de ställer upp på den här förändringen och vill det och förstår vikten av det. Det ger ju också ett bra betyg till hela projektet naturligtvis, hur väl vi har förberett det och hur väl vi har förklarat vad och varför vi gör det här. Vilket gör mig väldigt stolt över både produktionsledning, över projektledning och våra anställda. På en typiskt manligt dominerad plats där det var väldigt länge sedan som vi hade en tjej, tog vi in en tjej, utrikesfödd, inte en klippa en på svenskan. Vi tänkte allihop, ja, men hur kommer det här gå? Ja, vi förstod ju att hon var nervös, att det skulle vara svårt. Men här var typiska, bara vackra. Man bara klipper, man bara går in, kör stenhårt, får jättebra utbildning av sina kamrater. Hon tycker det är jättekul, har utvecklats enormt, tar för sig mer och mer hela tiden och säger, när får jag göra det här? När får jag göra det här? Och det visar ju att det här med jämställdhet, det är ju faktiskt den här frågan, ge möjligheten så tar man den. Kanske inte ställa så mycket frågor om vill du, utan när du faktiskt hamnar på ett nytt ställe, ja men såklart att det går bra. Tunga arbetsuppgifter, hur löser vi det? Ja, nu har vi en tjej där, vi måste parera för det. Och det är ju bara ännu bättre med tanke på arbetsmiljön. För är det för tungt för en tjej, då är det för tungt för en kille. Så enkelt är det. Det här är ju en del av våra hållbarhetsmål. Och det för mig ju också till vart är projektet på väg just nu. Det här projektet drivs ju i samverkan med Högskolan i Gävle.
Och det innebär att vi har ju tagit all grunddata i forskningen om hur du blir påverkad av en arbetsrotation. Nu kommer vi arbeta i rotationen i ett halvår. När vi har gjort det så kommer vi göra nya mätningar. Kommer högskolan Zeno Jackson hit och sätter mätare på kroppen. Vi kör intervjuer, vi kör enkäter för att ta reda på hur har det fallit ut. Och det som också blir väldigt värdefullt för företaget är att alla får komma till tals utan att vi vet vem det är som har sagt det. Så det kommer ju verkligen ge oss svart på vitt. Har projektet varit bra? Har man gillat det eller har man inte gillat det? Sen var det där med blommorna också. Det här gjorde oss så glada att vi vid en friskvårdstimme som vi kör en gång i månaden passade på att i enlighet med färgerna som vi har på våra tröjor ute i produktionen men också som är symboliseras av hållbarhetsnålen här gav vi en bukett tulpaner till alla anställda för, som tack för hur enkelt och bra det här projektet har kommit igång och startat. Ja, det här forskningsprojektet kommer vi att följa genom hela kampanjåren. Så att vi kommer komma tillbaka till dem. För det ska bli spännande att se och följa med dem på den här resan och ta del av deras kunskaper och erfarenheter från arbetet med projektet. Vem vet, kanske kan det inspirera någon av er där. Då har vi kommit till slutet av den här webbinariet och då ska jag be Carola och Åsa hjälpa mig summera. Vad tar ni med er härifrån och vilka medskick vill ni göra till dem som har deltagit här idag? Jag har suttit här och noterat under dagen eller de här timmarna och det jag tänkte börja med är att jag hoppas att det här med den här presentationen nu som Arbetsmiljöverket, Minke och Sara gjorde med KIM 1, riskbedömningsmodellen, så hoppas jag att fler nu känner sig bekväma att börja använda och komma över en eventuell tröskel att börja använda den här riskbedömningsmetoden. Och att vi hoppas att den här utbildningen ger en viss trygghet i att börja arbeta med bedömningen och riskbedömningen av belastningsergonomi. Och inte glömma bort att olika åtgärder ger olika effekt, tycker jag att man kan ta med sig. Att faktiskt, det finns mer än en väg att gå för att komma till rätta med belastningsskador. Men sen har jag också skrivit lite här om, uppenbarligen finns ett behov, och det var ju faktiskt meningen med dagen, att rikta sig till de som eventuellt inte har kommit igång med sitt belastningsergonomiska riskbedömningsverktyg eller sin bedömning då helt enkelt. Helt uppenbart så finns ju ett behov. Det har vi en kampanj som EU också har sett och som myndigheterna här förmedlar. Och jag tänkte också på det här nu som Marianne här på slutet av filmen pratade om hållbarhetsmål 8. Det fastnade lite vid, vad var det nu då? Anständiga arbetsvillkor och ekonomisk tillväxt. För den här typen av skador berör flera olika plan, tänker jag. Både det personella, individuella planet, samhälleliga och verksamhetsplanet faktiskt. För individen att inte drabbas av skador och olycka, gå med ständig värk på grund av belastningsskador. För samhället med resurser och kostnader i rehabiliterings- och sjukvårdssyfte. Mm. Och inte minst för verksamheten då, den ekonomiska tillväxten. Att har man på plats sin arbetsmiljö på plats så har man också goda medarbetare som är friska. Kanske lite gladare att gå till arbetet och med det också producerar mer. Så det är en väldigt win-win situation med både friska och hälsosamma och förhoppningsvis glada och nöjda medarbetare och en växande, blomstrande verksamhet. Och i företagsvärlden pratar man också om konkurrenskraft i det här. Så att det är bara vinster att förebygga arbetsmiljöskador och belastningsskador. Sen har vi också den här, då apropå hållbarhetsmål 8, att det är ett hållbarhetsperspektiv på arbetslivet numera. Mm. Mm. Vi ska hålla, vi lever längre, vi ska hålla längre. Och med det kommer också att det är en förutsättning att verksamheter jobbar med sitt proaktiva arbetsmiljöarbete. Mm. Och ansvaret ligger då som sagt på arbetsgivaren, det hörde vi Arbetsmiljöverket säga. Men pratar ju också om arbetstagarnas ansvar. Det kom ju dessutom en fråga till redaktionen om det. Och vi på Svenskt Näringsliv vet ju om det här, eller vi i parter vet ju om det. Att det ligger hos arbetsgivaren att få igång det här arbetet, kicka igång riskbedömningarna, åtgärderna och handlingsplanerna.
Men jag skulle vilja höra också då vad Carola säger om ansvarsbiten. Och du kanske vill säga något mer om behovet också. Ja, nej, behovet är ju uppenbart så att säga. Det ser vi ju i arbetsskadestatistiken. Mm. Och för att människor ska kunna orka, vilja och kunna arbeta till ett helt arbetsliv så måste vi ju göra insatser på arbetsplatserna för att man faktiskt också ska kunna gå hem från jobbet oskadad och vara frisk. Hela arbetslivet ger dem allra helst. Men just när det gäller ansvaret då, ja, det är ju ganska självklart att ansvaret ligger hos arbetsgivaren eftersom det är arbetsgivaren som köper arbetskraft och vill ju då alldeles som du säger Åsa också få ut någonting utav arbetskraften i form av både kvalitet och konkurrenskraftiga verksamheter och den ta tillvara på den kompetens som man faktiskt köper. Men i det ligger ju också att skapa en arbetsmiljö där man utför sitt arbete som inte leder till skada, sjukdom. För man vill ju också som arbetsgivare såklart ha en så låg sjukfrånvaro som möjligt. Och då ligger ju sakens natur att ansvaret måste ligga där. Sen så vet vi ju också där att det ligger ju också i arbetsgivarens ansvar att ombesörja att arbetstagarnas rättigheter att kunna ha inflytande över sin arbetsmiljö och sin arbetssituation ligger också inom ramen för det här ansvaret. Och därför är det ju också så viktigt att det här arbetet, att arbetsmiljöarbetet, det systematiska arbetsmiljöarbetet görs i samverkan mellan arbetsgivare och skyddsombud arbetstagarna. Och det är ju en nog så viktig ingrediens som vi har sett idag i de olika verktygen som har lyfts fram. Mm. Att det är också det man utgår ifrån, det är det man ska utgå ifrån. För genom att involvera arbetstagarna, då fångar man ju också upp de adekvata riskerna som behöver göras någonting åt. Och på det sättet så kan man ju också åtgärda det som verkligen behöver åtgärdas. Men vi ser ju också, jag tyckte det var så spännande med Elins redovisning här på slutet, som verkligen visar på vikten utav att inte generalisera riskerna på en arbetsplats, utan utgå ifrån individen, utifrån vilket kön har man, vilken ålder är man i, vilka olika arbetsuppgifter har man, så att man inte bara utgår ifrån att men vi har koll utifrån ett generellt plan, utan man behöver faktiskt prata med alla och involvera alla i det arbetet, tänker jag. Mm. Och jag tänker, du pratar om samverkan det här då, att det pratar vi om genomgående idag. Samverkan innebär ju då att arbetsgivare och arbetstagare samverkar tillsammans på arbetsplatsen för att uppnå en bättre arbetsmiljö. Och att ha rutiner för samverkan är ju, förutom att det faktiskt är lag på att ha samverkan på arbetsplatser, så handlar det faktiskt om att ta tillvara goda idéer. Och det är ofta man kommer med olika kunskaper, olika perspektiv när man då är arbetsgivare eller arbetstagare. Och det är under samverkan så väldigt många goda idéer kläcks. Så att ha en bra rutin för samverkan är en förutsättning också för att få ordning på arbetsmiljöarbetet på jobbet. Jag tänker också på det Minke sa där tidigare när det gällde just arbetstagarnas del ansvar i det hela. När man då har samverkat så har man ju allmänhet fått fram de här verktygen, de här åtgärderna som också är användbara och funktionella i verksamheten. Och då används de ju också. Precis. Och det är jätteviktigt att komma ihåg, på samma sätt som det är också viktigt att komma ihåg att rutiner ska inte ligga i en hylla. Nej. De ska användas. Alltså måste man få en introduktion när man kommer ny på jobbet och så, för att veta hur de ska efterlevas. Och då ökar ju sannolikheten för att det faktiskt åtföljs också. Och mycket av de här verktygen och så som vi har tagit del av idag, de återfinns ju också på Arbetsmiljöverkets webbsida och på Mynak, Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Men sen också har ju vi som parter våra organ som är Prevent och Sunt arbetsliv, där det finns mycket verktyg att hämta. Det var en jättebra sammanfattning på den här dagen, att dialogen, den levande dialogen på arbetsplatserna är verkligen A och O. Det tycker jag sammanfattar väldigt bra hur man förebygger alla former av skador. För det är då man fångar upp eventuella problem eller nya kreativa idéer. Så att det var väldigt härligt att höra er båda
lyfta fram samverkan. Ja, då har det blivit dags att avrunda den här webbinariet och jag vill tacka alla er som har deltagit och alla talarna som har bidragit på ett fantastiskt sätt med inspiration och konkreta verktyg, handfasta tips och verktyg för att komma igång med det fortsatta arbetet som jag hoppas ni tar med er. Webbinariet som vi har sagt några gånger kommer att kunna ses i efterhand på YouTube, Myndigheten för arbetsmiljökunskaps YouTube-kanal. Och sen de frågor som ännu inte besvarats kommer att finnas svar på deras hemsida. Och ni kommer också få alla presentationer och med presentationerna i det mejlet så kommer ni få en massa matnyttiga tips och verktyg för det fortsatta arbetet som ni gör på hemmaplan. Så lycka till och hej så länge tills nästa gång. Hej!